dags att börja med fredsvandringen. Det är första gången som vi gör fredsvandringen. Ja. Så jag är lite spänd, men jag är också väldigt laddad. För att i år med anledning av coronakrisen så har vi valt att inte ställa in, utan ställa om. Aha. Och då gör vi fredsbönen utomhus med en vandring med olika platser där vi kommer att få höra olika böner från olika religioner. Så det kommer bli väldigt fint. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Varje år på pingstdagen så träffas vi här i Fisksätra för att genomföra fredsbönen. Ni vet att det är svåra tider, och svåra tider för många utav oss, och speciellt för oss troende som lever på det sociala gemenskapen. Vi får svårigheter att träffa våra nära och kära, våra vänner, våra grannar, våra medlemmar och helt enkelt våra medmänniskor. Det är tungt, och det är en börda, och det är en belastning. Men Gud är större och mäktigare och samtidigt barmhärtig. Vi tillhör Gud, och vi ska alltid, alltid vända oss till Gud och genom bön och vädjan till Gud om beskydd. Ja, det är en fantastisk dag när vi har den här fredsvandringen. Och då kan man ju fråga sig, vad då fred? För egentligen så befinner vi oss ju i krigstillstånd just nu. Vi har gjort det ett par månader. Vi har fått gömma oss i våra hem som fungerar som någon sorts skyddsrum undan attackerna. Det är alltså en mäktig, osynlig men djävulsk angripare som styr våra liv, den här pandemin. Som stoppar oss från att träffas som vi vill. Och en viktig sak, vi har börjat ställa upp för varandra. Vi har börjat hjälpa den som behöver. Vi har börjat bry oss, gå och handla, göra ärenden åt varandra. Fantastiskt. Ta tillfället i akt att reflektera lite grann över vilka vi är. Varför är vi här? Och vad vi kan göra tillsammans. Jag är väldigt tacksam att jag häromdagen fick vara med och fira en stor muslimsk fest, Eid. Det är ett mål, en slutpunkt på en jobbig tid, en fasta. Idag så firar vi som kristna pingsten. Och jag tror att det är någonting som förenar oss också i Guds hus. Att det viktigaste handlar inte om vilka byggnadsfaciliteter vi har tillgång till. Utan det viktigaste är den gemenskapen som finns. I att vi förstår varandra, vi respekterar varandra. Trots våra olikheter, trots våra olika bakgrunder, trots våra olika språk. Så finner vi ändå den gemenskapen. Nu håller vi på att servera fantastisk mat som Rosita organiserat tillsammans med Pia Sofia. Vårt gudshus är ett gudshus som bygger på människors engagemang. Människors vilja. Vi har en gemensam dröm. Att vi faktiskt ska vara en plats där människor möts. Där vi sida vid sida kämpar för det goda.
Idag ska ni få höra en speciell fredsbön som kommer att bli uppläst av våra barn och ungdomar med olika bakgrunder och kulturer, översatta till deras modersmål. Gud, tack för att vi har tak över huvudet och att vi har mat och kläder. Tack Gud för din skapelse med alla dessa djur och växter. Låt oss känna ansvar för skapelsen och ta hand om den. Tack för alla människor som vi har runt omkring oss och som älskar oss för de vi är. Var med dem som känner sig ensamma och ledsna. Tack för att du ger oss kraft för att bli oss omvarandra. Oavsett av var vi kommer ifrån, vilken religion vi har, oavsett om vi är gamla eller unga, rika eller fattiga. Tack för att vi får finnas och leva tillsammans i fred. Amen. Vi kommer att tända ljus. Och det första ljuset tänds av Sara som också var med i London. När det första ljuset tänt. Thank you, Lord, for your creation, with all its animals and its environment. Shekrach el alaha, kat itlanta unta brishan, och kat itlan ikhala och jule. Rabbi, shukran li anna ladayna baytan yahmina wa ta'amin wa malabis. Boże, dziękujemy za dach nad głową, za posiłki i odzież. Dziękujemy za stworzenie wszystkich zwierząt i roślin. Dios, te damos gracias porque tenemos un techo donde protegernos. Gracias por el alimento y el abrigo. Och Gabriela, som är katolik, du tänder det tredje ljuset här. Det som är starkt är att det är alla våra barn som är med i våra verksamheter. Cinco y balzo. Jumala, kiitos, että meillä on katto pämpäällä. Ja että meillä on ruokaa ja vaatteita. Mosu Gud och alla änglarna i himlen, omsluta våra liv här och nu i denna tid. All kärlek, all frid till var och en av er. Så får vi inte släppa upp ballonger i år, utan vi släpper upp såpbubblor från alla våra future kids, unga fiskar ute på kuddarna där. För alla drömmar och önskningar och böner som vi har.